Oh. Men jag kan inte vara med. Hej, Sofa. Hej, Skalli. Aj, du är busig. Du är äntligen lite. Sakta. Hej, prinsarna. Hej. Skalli. Varsågod, Rydie. Rydie, sitt. Bra. Skalli, sitt. Skalli. Bra, duktig tjej. Stumpar. Bysungarna. Hoppa lek då. Och hoppa lek då. Ja, hoppa lek. Hoppa lek, Fingy. Och hoppa bysungarna.